Oj, vilken vecka! Förenade Arabemiraten verkar ha en hemlig agenda med det pågående klimatmötet i Dubai. Kronprinsessan Victoria, hon har försökt ta reda på hemligheten bakom brittisk pubkultur. Och Gina Dirawi, hon kan ha avslöjat en hemlighet om Eurovision i Malmö. Ja, men hon var gäst i förra veckans Helenius hörna. Hon då ska ha fått frågan om hon kommer leda Eurovision. Och då ska de börja prata lite om det här innan Gina avbryter det hela enligt folk på plats. Denna vecka har jag två bedårande gäster i studion. Sportbladets Kristoffer Bergström och Aftonbladets kulturchef Karin Pettersson. Och det vi ska prata om, det är något av det mest spännande som finns, nämligen hemligheter. Hej. Hej. Varmt välkomna. Tack. Tack. Är ni bra på att hålla hemlisar, Kristoffer? Nej, det är jag inte. Alltså min kompis Emily till exempel, hon tycker inte om sin kille. Och de, men de håller ihop liksom över storhelgerna är de. Och sen, och det får ingen i år. Veta. Ja. Och det får ingen veta om till exempel. Och det är en typisk sån grej som jag ska hålla inombord. Verkligen bra och det gjort. Klarar jag inte jättebra. Karin då, är du bättre på att hålla hemlisar än Kristoffer? Ja, så jag har ett otroligt dåligt pokerface. Jag visar mitt ansikte och avslöjar alltid vad jag tycker om saker och ting på ett pinsamt sätt. Men jag är bra på att hålla en hemlis. Till exempel visste jag för ett par veckor sedan att våra kollegor skulle vinna Stora journalistpriset, för jag satt i juryn och sa ingenting. Vad som en jävla... Det var enda gången. Vi såg det på dig. Gjorde du? Ja, det var lätt. Är det sant? Ja. Men Orsi såg inte. Nej. Nej. Ja, men det är ändå snyggt okay. Att kunna hålla en sån. Ja, jag höll det ändå. Mm. Men du såg det på mitt face. Definitivt. Pokerfacet. Ja. Det funkar inte. Nej. Några som verkligen behöver vara bra på att hålla hemlisar, det är i alla fall presidentfruarna i USA. Man kan ju bara tänka sig vilka hemliga små historier som de får höra kring olika middagsbord. I veckan begravdes en av de kanske mer anonyma first ladiesarna, nämligen Rosalynn Carter. Och på begravningen så fick sig både presidenterna som var på plats och presidenterna som inte behagade att dyka upp en liten känga. And again a special thank you, Secretary Clinton, Mrs. Bush, Mrs. Obama, Mrs. Trump and Dr. Biden. Thank you all for coming and acknowledging this remarkable sisterhood that you share with my grandmother. And thank you all for your leadership that you provided for our country and the world. Secretary Clinton and Dr. Biden, we also welcome your lovely husbands. Det hade de inte riktigt väntat sig i publiken, va? Nej, det hade de inte riktigt väntat sig. Det var ju roligt och bra sagt. Det är strålande. Alltså, ja, det är det. Lovely också. Det blir någonting med det. Det känns nästan kvinnokodat på de minsta namnen på det sättet. Ja, det gör det verkligen. Ja, om männen, ja. Precis. Ja, för det är inte ett ord man använder om en president. En presidentgubbe i alla fall. Apropå gamla högdjur i politiken, har i veckan vår före detta statsminister bjudit på något som i alla fall hittills har varit en liten hemlis. Nämligen vad han saknar mest med statsministerposten. Vid ett något tillfälle så sa Tulla, nu saknar informationen som jag vet att statsministern får i det här läget. Det var faktiskt efter invasionen av Ukraina, Rysslands invasion. Då minns jag att jag sa till honom, nu vet jag ungefär vilken information, vilken situation statsministern sitter. Den är svår, men jag vet också vilken högklassig information hon får då, Magdalena Andersson. Så det kan jag sakna ibland, men det är som det är. Det är nästan lyser i ögonen när han pratar om den där hemliga informationen. Och det är ju inte förvånande alls. Vi vet ju den här familjen, hur de gillar hemlisar överhuvudtaget. Minns ni 2012? Alltså, alla undrar, vem blir sossarnas nya partiledare? Det är en hemlis för alla, utanför Iris Melander. Alla handlar, lokaltidningen ringer henne. Och hon mamma? Säger, mamma Löfven? Ja, det är ju min son Stefan Löfven. Vad är det? Ja, visst är han. Ja,
Det är fantastiskt att det går i linje det här också. Man ska veta vad information man ska gärna dela med lite så. Det var jättefint. Men Karin, du har ju ändå jobbat i regeringskansliet för sossarna. Ja, länge sedan nu, men ändå. Ja, det är samma. Du har ändå en inblick i maktens korridorer på så sätt. Hur mycket hemlisar sitter statsministrarna på? Jag tror att det är mer de här tjänstemännen som har suttit många, många år över regering, liksom sitter kvar när, du vet, politiker kommer och går. Men tjänstemännen som sitter där, oavsett liksom vem som sitter vid makten, det är nog de som sitter på hemlisarna. Det läcker ju väldigt lite från, de är väldigt professionella och ja, det är en speciell kår, de här liksom långvägarna som har suttit lång, lång tid, kanske jurister eller ekonomer som sitter och känner till det mesta och väldigt lojala med liksom statsapparaten. Mm, det är inte ganska som, coolt. Det är inte som mamma Iris, med andra ord. Det är inte som mamma Iris. Hon var så glad. Man förstår ju hennes stolta blick. Hon ville bara skrika det ut över världen. Liksom. Man blir så lycklig. Kan du beskriva det för oss imorgon? Du kan behålla den där. Behåll den där, Anne. Behåll den där, du. Bara käbbel. Kan du beskriva det? Ja, det är ingen hemlighet att det har varit väldigt högt tonläge i politiken den här veckan. Det har nästan känts som att vi är mitt inne i en valrörelse. Och för att nu reda ut vem som har klarat sig bäst under denna käbbelvecka är det dags för... Succéserien Squid Game har blivit till reality-serie på Netflix. Det är riktiga människor i Squid Game The Challenge, som den här versionen då heter, som tävlar om en vinstsumma på 45 miljoner kronor. Det de ska göra, det är att hålla sig kvar till sist. Och en väldigt stor skillnad mellan originalserien och realityn är att ingen dör i den här nya versionen. Skönt ändå. Ja, det är skönt. Men det är lika mycket skådespel i båda, kan man säga, ungefär. Är det så? Ja. Du har sett den? Ja. Då har du i alla fall sett att en av lekarna i realityn och i originalet är ju den gamla klassiken rött ljus, grönt ljus. Vi tänkte nu låta våra partiledare köra den här leken och på så sätt se vem som har hållit sig bäst under radarn den här veckan. Och personen de ska ta sig fram till, det är ju såklart riksdagens talman Andreas Norlén. Och vår första deltagare är... Vi behöver också börja konfiskera och riva moskébyggnader där det sprids antidemokratisk, antisvensk, homofob, antisemitisk propaganda eller allmän desinformation om det svenska samhället. Det här är väl något av det mest uppmärksammade i politiken den här veckan, får man ändå säga. Karin, vart vill Åkesson komma med det här utspelet? Jag minns ju innan förra valet när borgerliga opinionsbildare sa så här: ja, men om vi går in i ett samarbete med Sverigedemokraterna, då kommer vi kommer att civilisera dem. De kommer att bli mer som oss och de kommer att bli mer som ett normalt parti. Men det har ju bara blivit tvärtom. Att Åkesson flyttar positionerna och nu attackerar han religionsfriheten. Nej, men han vet vad han gör och han flyttar fönstret hela tiden. Det är provokation efter provokation och alla de andra samarbetspartierna följer efter. Det, alltså det han gör helt enkelt, det är ju att han helt enkelt klumpar ihop islamism med muslimer. Mm. Det är det han helt enkelt håller på med. Och det är en väldigt långtgående strategi han håller på med. Sådär. Mm. Han vill ju inte låtsas som att muslimer kämpar ju stenhårt mot islamism. Mm. Det är ju två helt olika saker detta. Någonting. Mm. Men han trycker ihop det och då vinner han hos andra människor som inte heller orkar se skillnaden. Eller vill. Någon som i alla fall reagerade ganska starkt på det här, det är ju statsministern Ulf Kristersson. Mm. Och han har ju redan en hel del saker som behöver lösas på sitt bord, får man ändå säga. Kristoffer, vad skulle du säga är statsministerns största hot mot det fortsatta deltagandet i Squid Game just nu? Nej, men han är ju redan träffad. Men vet inte om han springer fortfarande framåt fortfarande. Mm. Så här. Han vet att valet kommer om 3 år, det är ju kört där. Helt enkelt av det skäl som du sa. Alltså någonstans så var hela löftet för att rösta fram de här att de skulle tämja SD. Mm. Nu har de fått bekänna färg när regeringen och den färgen är liksom lite brunskimrande. Så här. Det gick inte alls, det blev bara värre. Det går inte att föra det här i mål och det vet redan om 3 år kommer inte det här hålla liksom någonstans. Men de får ju bara köra på hela vägen fram dit och sen kommer man se att egentligen så dog det här. Från start. Mm. Vi ska vända blicken mot vår oppositionsledare Magdalena Andersson. God morgon och välkommen hit.
Ja. Ja. Mycket av sossarnas tid och Anderssons tid den här veckan har ju gått åt till att vara arga på Åkessons utspel om att socialdemokratin ska ha starka band till islamistiska rörelser. Finns det något fog för anklagelserna, Karin? Nej, självklart inte. Det är ju helt sinnessjuk anklagelse faktiskt. Det är ju återigen en sån här provokation som är så spännande på något vis medialt och i sociala medier som bara tar allt syre i rummet fast den är helt vansinnig. Mm. Och så är ju mycket av vår offentlighet idag, att den upptas av liksom, den här typen av bizarra liksom, anklagelser och påståenden. Och Socialdemokraterna, de tycker också att anklagelserna är bizarra, som du säger. Deras försvar har i stor utsträckning låtit så här. Det där är ju, det är ju ren desinformation. Man undrar, har han gått på snabbkurs hos Putin? Är det ett bra försvar, Kristoffer? Nej, det är det inte. Hon ska inte hålla på så här och använda sådana kraftiga, använda Putin och sånt. Alltså, hon borde svara ganska kort och sakligt på det här och istället börja trycka fram sin politik igen. Gång på gång på gång. Inte gå in i de här fällorna. Och vad har Centerpartiets Muharrem Demirok ägnat sig åt den här veckan då? Jo, han har jultalat i november. Kristoffer, får man jultala innan det ens är december? Sannoliken inte. Han startar någon form av läskig kapplöpning bakåt i tiden i kalendern här. Så där kommer inte, man får inte hänga upp adventsstjärnan heller. Nej. Snälla, snart kommer Stenevis då, man har jävla tomteluva på sig i september. Och så nej, det är så okay. Kusligt det här. Ja, det är kusligt. Nej, det är skrämmande. Mm. Skrämmande. Ja. Ebba Busch, hon har ägnat sig åt att lansera en ny KD-plan. Det handlar om ett sätt att utveckla det svenska folkhemmet. Staten och kapitalet behöver gå hand i hand. Det här är vad Sverige AB behöver. Det Busch då vill ha för Sverige AB, som hon kallar det, det är ett investeringsprogram där staten ska ta större ansvar i flera delar av samhällsbyggandet, som hon själv uttrycker det. LO, de kallade detta för bra sossepolitik. Håller du med, Karin? Ja, nej, men jag blir helt utmattad. Där. Jag känner att Ebba Busch är typ Sveriges enda sosse. Ja, och att det är väldigt, för mig som kommer från vänsterkanten, väldigt deprimerande. Här har personer som jag själv, nej men och många andra sagt att det måste komma liksom ordentliga investeringar. Ska KD nu kliva in och ta den här bollen? Jag står inte ut riktigt med det. Men vad tror du att det här kan leda till då? Jag tror att folk vill ha det här. Jag tror att det kan leda till ett ökat stöd för Kristdemokraterna. Kanske får vi en KDSV-regering efter nästa val. Om Oj. Centerpartiet nu åker ur. Nej, det är långt borta, men jag kommer ihåg vad ni hörde det först. Ja, det ska vi verkligen göra. Märta Stenevi, hon har inte fått ägna sig så mycket åt politik. Istället så har hon fått försvara att hon likade Stina Wolters Instagram-inlägg som kritiserades för att ha spridit antisemitiska konspirationsteorier. Stenevi själv, hon försvarade detta med att hon inte hade läst igenom inlägget. Tror du på det? Nej, det är ju en lögn och sådana ska vi inte ha. Eller då är jag välvilligt att tolka det, för att annars är det sant det hon säger, så är det ju värre att hon inte kan läsa en sån här kort text överhuvudtaget eller förstå innebörden i det på något vis där. Så jag tror bara hon bluffar och jag tycker det är dåligt gjort av henne. Mm. En person som vi inte har hört så mycket från den här veckan, det är Vänsterpartiets Nooshi Dadgostar. Man trodde kanske att man skulle ha hört henne prata om Tesla-strejken, om inte annat. Men Karin, hon har ändå gått ganska obemärkt förbi. Ja. Varför? Jag fattar faktiskt inte riktigt heller. Jag tror att det är någonting med Vänsterpartiet nu, att de håller ju på med någon idéutveckling. De har tagit bort ordet socialism i sitt partiprogram. De försöker tona ner, de försöker vara... Eftersom sossarna inte riktiga sossar, då försöker, ska de vara de liksom ansvarstagande socialdemokraterna. Jag tror att de är också väldigt hämmade av den här Israel-Hamas-kriget där de har många liksom väldigt starka pro-palestinska röster i sitt parti. Alltså, jag tror att de hanterar en massa frågor. Men jag håller med. De borde liksom komma ut i de här konflikterna nu som finns. Mm. Men de är osynliga. Ja. Ja. Och en annan person som också har varit ganska osynlig, det är ju Liberalernas Johan Persson. Kristoffer, vad har han gjort för någonting? Han har twittrat lite, men jag rekommenderar honom att vara tyst. Jag tycker det är jättebra att Liberalerna är tysta. Alltså, jag tänker att en... Bra för dem. För Johan Persson så är en tyst dag en lyckad dag. Så är det. Alltså, det bästa med Liberalerna är ju deras namn. Liberalerna. Många är liberaler. Vi gärna röstar. Politiken är inte liberal. Persson säger är ju obegripligt på alla vis. Så att det bästa är de i 3 års tid nu, tror jag. De är helt tysta. Håller upp en skylt bara. Frågor, ja, vi är liberala. Ja. Jag tror de kan ha 6-7% per det, kanske. Men varje gång de pratar så går de ner lite så. Så att det är dumt. Ja, men nu när vi då har gått igenom partiledarnas vecka så är jag ju nyfiken på vem ni korar som vinnare. Kristoffer, vem vinner? Ebba.
överlägset. Ja, nej men jag håller verkligen med. Vilken vinnare. Ja. Otroligt. Hon trollar hela gänget. Tittar och kollar på fighten och säger att jag istället vill bedriva politik. Ja. Istället. Vad är då hemligheten bakom Ebbas vinst i vår version av Squid Game? Nej men jag tror hon såg en genväg till målet som innan. Nu ska jag berätta något för dig som SVT med största sannolikhet vill hålla hemligt. Deras storsatsning, Historien om Sverige, är nämligen i princip en kopia av Historien om Danmark. Hon kommer bli en av medeltidens mäktigaste personer. Men det är en av de allra viktigaste personer i hela Danmarks historia. För i stockbåtarna finns en last som kommer att förändra livet i grunden för alla framtida generationer här i Norden. Med hans ankomst ändras allt. För alla kommande generationer. För oss. Vi säger tack till Sydsvenskans Mattias Oskarsson för den här spaningen. Kristoffer, SVT har ju marknadsfört Historien om Sverige som en unik satsning. Kan de göra det? Nej, nej, nej. Det här är ju en ren cover förstås, ett plagiat. Men då vill jag ändå säga att alltså, coverband kan ju vara ganska bra och svängiga på något sätt. Jag har suttit på min pub och sen har sett ett band där spelar både Ring of Fire och 9 to 5. Det var jättefint. Och det är ungefär det som Simon Berger gör här ju. Det är ju ganska bra det han gör på något sätt. Men det är så kul att de har sålt in det som så här, sin stora, unika, speciella satsning. Och så går han in från höger med dansken från vänster. Ja, bara, nej, det är inte alls samma sak. Nej. De kunde vara lite tydligare med det i alla fall. Ja. Sen är det någonting som tycker är provocerande just att det är Danmark. Varför? Nej, men det är något, det är vår arvfiende, Danmark. Alltså sen Stockholms blodbad och Gustav Vasa och allt det här. Alltså, jag känner fortfarande dansk. Det är så konstigt. Är du arg på Danmark till 1500-talet? Jag tycker det är pinsamt och förnedrande. Jag tycker inte vi ska behöva gå i danska ledband. Nej, nej. Okej. Okay. Christian Tyrann och så vidare. Känner ni inte det här? Då? Inte riktigt, men tror du att det är... Apropå historia, jag ser väldigt mycket fram emot den här nya filmen Stockholm Bloodbath, som just skildrar... Danska. Då är det många danskar som kommer dö. Vet, innan programmet vill inte jag vara med för att du skulle vara med. Jag tycker du är väldigt så här, klipsk och smart. Jag tänker att du skulle lyssna på det jag säger och... Liksom, faktagranskare är det alltid, så jag ska bara vara tyst och vara kurs, mycket tänkte jag. Men nu du säger det här, alltså det här är det lite dumt du säger. Nej, men det är därför SVT har lite hemligt då, för att de också är långsinta mot Danmark. Nej, det tror jag inte. Jag vet inte om det är, om alla känner som jag fortfarande. Men det har inte jag heller någon aning om. Nej, men jag tycker vi borde hålla oss för goda för att kopiera en dansk storsatsning. Det tycker jag. Ja. Du får tycka vad du vill om det, Kristoffer. Du har rätt i allt förutom i det här. Men hör ni några andra som vet en hel del om vårt land, förutom då experterna i Historien om Sverige, det är ju företaget Spotify. Denna veckan har vi med eller motvilligt fått ta del av människors årssummeringar från Spotify. Karin och Kristoffer, vi har ju faktiskt era årssummeringar här med oss. Är ni stolta över dem, Kristoffer? Fullständigt förjävligt. Jag känner inte igen det här. Jag lyssnar inte på Lars Winnerbäck. Jag vill ha den listan. Det gör du ju. Jag gillar Gillian Welch. Jag vill ha den. Paul Simon. Men du har ju lyssnat på Lars Winnerbäck. Jag vet alltså, inte. Den är ju där. Ja. Vad känner du, Karin, när du ser den listan? Nej, jag vet inte. Det är samma gamla. Det är Romy där och Mitski. Nej, jag vet inte. Det är samma gamla år efter år. Du satt i början av november och rullade med. Om man får radera sakta ska den här Björn ut i listan. Nej, jag vet inte. Det är så tjejmusik och amerikana. Det är pop och amerikana. Jo, men så... Jag vet inte. Jag trodde det skulle vara mer soul på min lista, men det var det inte. Nej. Man blir liksom självkritisk på det sättet. Det blir transparent för mig själv. Men... Men det är ju också många som har valt att vara transparenta och dela de här listorna i sociala medier. Vad tycker vi om det? Ja, men jag känner igen mig själv, för när jag gick och pluggade så brukade jag skriva låtcitat mitt block. Och så brukade jag liksom lägga upp det så här. Så ville jag, om det var så här, jag ville kyssas liksom, och då ville jag att någon tjej som hade snygga jeans eller sån läcker lugg. Jag tänkte att de skulle se det här då. Se det och se dig. Ah, ah, han är
speciell. Det gick inte skitbra, men det är ju samma sätt det här man gör det. Man vill väl liksom kyssas och hångla när man lägger ut den så. Och jag tycker att det ska man få. Ja. Jag hoppas många lyckas med det. Ja. Vad tror du driver människor att dela de här? Jag tycker det är rakt av ett töntigt liksom, att lägga upp sånt här. Nu var vi tvungna i det här programmet. Men jag vet inte om det är en bra strategi. Det beror på vilken tjej man vill ha. Ja. För att många tjejer tycker också att det är töntigt. Du säger att du kunde ringt mig när jag läste sociologi i Borås. Ja. Du kunde ringt mig då. Ja, ja, men, du känner absolut. Inte mig, men nej. Du... Et hjerte kan gå i tusind stykker. Ved du, at du er min ven, så er du kanskje det. Med det så säger jag stort tack till er för att ni var gäster. Men tack för underbart. Säsongen. Ja, men tack. Ja. Precis som du säger, Kristoffer, så är det ju säsongsavslutning ikväll. Idag. Ja. Otrolig ära att få vara med. Ja, ja. En otrolig ära att ha er här. Vi ses en annan gång. Hej då. Ha en fin jul.